poäng där. Tack, när allt blir tillåtet, då går det ju faktiskt inte om mikla det. Oh. Ja, det är hemma hos Peter och Frida Videll. Hallå? Det är min familj som har gjort detta problem mellan oss. Ta ifrån oss examinationsrätten för läkare, annars gör jag det själv. Kirurgen, stamcellsexpert, ett geni, professor Paolo Maccarini. Snart får vi Nobelpris till Kungliga Medicinska Institutet. Då kom urvågen som gjorde detta möjligt. No, I told you. Do not use the mop on this golf. Only the machine, only woo. This is very känsligt golf.